Tjena, välkommen till Över ett glas och dryckesdravel. Grabbarna har bjudit in mig och jag tog ju med lite öl. Frosted Beer Brewery, Marcus, har ju skickat till mig. Han har ju släppt ett avsnitt här för, ja, vi släpper det. Men han har skickat två stycken hard seltzers. De har ganska bra snitt, de har ju inte jättemånga incheckningar. Men jag tänker att när jag ändå är här så tänker jag inviga boysen och testa lite. Tänk om de hatar det. Vi får se. Ja. Pastry destroyed my brain. Vad tror du om det? Ja. Jag tänker att Är det som Video Killed the Radio Star fast i dryckesform? Men vi kör ju med någonting spännande i närheten oftast, som är en bra slatteduk. Bra, och jag ställer min strumpa på, för det har varit spännande också. Nu har jag lite ollat här, så att vi kör du bara. Ja, men det har vi ju konstaterat sen gammalt att corona är ju slut. Det är den. Det var lite kolsyrigt kan vi säga. Det har varit mycket att andas in. Men jag kan ju meddela att smaken var ju i alla fall min fel på. Nej. Det där var ju generöst. Men jag tar den så gör vi sådär. Så. Trevligt. Ja. Pastry destroyed my brain. Ja, nästan lite och andningen. Det ser ju inte igenom den här ens. Nej, den är väldigt sådär. Klarar lite hazy skulle man kunna säga. Klarar fingertestet, det vill säga att om du håller upp fingret mot glaset så ser du inte igenom. Och då, inte en chans. Då klarar det inte. Smoothie seltzer with watermelon and pineapple. Ja. Och det är 14 som har checkat in den. Deras snitt är på 4,46. Men det är väl också lite bekantskapskrets. Så det får vi ha med helt enkelt. Spännande då att han har fått så mycket melon i doften. Faktiskt. För det brukar vara svårt. Ja, det är det. Och det var faktiskt jättemycket. Och som sagt, vattenmelon luktar ju egentligen inte något. Ja, nej, men det här är ju... Det är ju vattenmelon. Vattenmelonjuice bara som man har. Vattenmelon-slash. Ja, men det här, ja, men det här, ja, men så är det. Det här kunde ju ha varit frukostjuice. Ja. Släng in lite is i det här. Ja. Och svalka sig på. Ja, lätt. Enda jag har, och om jag ska säga någonting, så är det ju vattenmelon. Det är inte jätterolig att josa, för den är ju vattnig. Ja, det blir det ju vattnigt. Det smakar precis som vattenmelonjus, som i sig är vattnigt. Ja. Och det är lite synd. Men ja, annars... Jag hade aldrig kunnat gissa att... För som sagt, det kunde jag ha varit en... Proviva vattenmelon, typ. Ja. Ja. Jag tror att den här har efterges lite på burken. Där har övertrycket. Det skulle kunna vara så. Jag har information att de är väldigt färska. Det betyder ju inte att den inte har efterges. Men så är det nog. För att, ja. Ja, för tar du lite i munnen så känner du att den vill bubbla i munnen. Som att den fortfarande håller på. Att, inte riktigt färdiges. Det får, skulle kunna vara fantastisk. Plus att det är lite fruktrester. Ja, nej, men det är så att den är helt ofiltrerad. Ja, ja. Alltså, kolla på kanten, det är helt skadat. Ja. Ja, men det här är ju bara man har kört melonen rätt ner i en sån juice centrifug och som bara tagit och tillsatt jäst ungefär. Lite så. Betyg 4,46, det är ju högt för det är en kompiskrets. Jag tycker fortfarande att den är skitgod, den smakar jättemycket vattenmelon. Och den här hade jag kunnat haft i en kamel när jag satt och klippte gräset hela dagen. Ja. Helt utan problem. Svårt att säga. Vet vi någon procent på den här? Ja, det kanske jag inte sa, men det stod. Om jag inte bara hade scrollat ner. Borde inte vara i... 5,8. Ja. Synd att den är så pass. För den är försvinnande god. Jag behöver inte ha den här alkoholstyrkan. Skulle kunna klocka in på 4,0 och ja, fortfarande ha den här smaken. Ja, det hade varit, ja, det hade det gått absolut. Då hade jag ju köpt en hink. Ja. Nej, men det här är... Inte en låda, inte ett flak, utan en hink. Det här är ju en välkomstdrink. Ja. Det är en välkomstdrink. Den här med krossad is bara och ja, sugrör. Det är klart.
Det är klart. Ja. Och sen bara pynta med lite vattenmelon. Ja, då är det hemma. Jag sätter ett betyg först eftersom jag är Hitler. Jag tycker den är trevlig. Jag sätter en 4. Ja, ni måste inte tycka som jag. Ni får tycka precis vad ni vill. Jag skulle säga som hardshelser som jag provat ett gäng. Mm. Så är det ju absolut den bästa hardshelsen. Mm-hmm. Jag har provat. De andra har dock inte haft frukt. Nej. Utan bara fruktsmak. Den är ju bästa hardshelsen på så sätt att den absolut inte påminner om en hardshelser överhuvudtaget. Vilket gör den fantastiskt bra. För hardshelser är inte bra. Som genre. Det är en tråkig stil. Ja. Tydligen så går den hotta upp då. Och fortfarande kallar det för hardshelser. Det här var ju rolig. Skulle ge ett betyg. Ingen som jag brukar göra så. Men 3,75. Mm. Ja, 3,75 är inte dumt. Jag funderade på det också. Hade kanske velat sluppa kärnorna. Det är väl den lilla lilla... Och jag hade väl helst sluppit och svalt undan. Det hade jag väl hellre... Men smaken gillar jag verkligen. Ja, smaken, inga fel alls. Och som sagt, den här med krossade iset sugrör och lite melonbollar i bara. Så är ju... Jag ser framförallt fram emot... Lyckas han med vattenmelon så här bra? Vad gör han när han gör någon... mer spännande frukt i min som hallon eller annan kul utmaning blåbär. Ja, också svår att få till. Nu kommer inte jag ihåg i huvudet, men vi har ju en till att testa. Så 3,75-4 ungefär. Vi är snart tillbaka. Avsnittet kommer kanske om en vecka, men vi kommer testa här om 3 sekunder. Tja. Thank you.